när vi går på bussen och när vi går in på stan och när vi går även på landsbygden. Det vore jävligt uppskattat, ser du. Och då vore det häftigt att se om hon, den här extremt samhällsgranskande, begåvade, kritiska journalisten. Vad heter hon nu då? Charlotte Flinckenberg. Håll käften, nu är det jag som pratar. Charlotte Flinckenberg kunde göra... Nu började det fan göra lite ont. Ja, jag förstår. Jag förstår. Ja. Ja. Ingmar Bergman, tack för att du kom hit och slog på ditt ben. Ja, tack. Vi ska gå vidare i Hey Baberiba. Det har blivit dags för familjen del 2. Om jag ska vara helt ärlig så tycker jag faktiskt inte att det är samma klass på ytterlivet som det var på Alexandras tid.